Kristin Kaspersen om Let's Dance, efter TV4:s nya förändringar, jag har pratat med. Lagom till våren tycks det som att TV4:s Let's Dance kommer tillbaka till TV-rutan, men med en hel del förändringar. Nu berättar Kristin Kaspersen vad hon har att säga om programmet. Det var under förra året som nyheten kom om att Let's Dance skulle ta en paus från TV-tablån. Nu ser det dock ut som att programmet kommer tillbaka, åtminstone enligt jurymedlemmen Tony Irving, som nyligen bekräftade att han är den enda av den gamla jurykonstellationen som kanalen valt att behålla. Jag tycker det är sorgligt att jag inte kommer att kunna fortsätta med Ermot och Ann, för det var bekvämt för mig. Nu får jag dra upp mina strumpor lite grann och utmana mig själv, återskapa mig själv i en ny konstellation, och det blir en utmaning för mig, men jag ser fram emot det, säger han till Svensk Dam. David Lindgren petas. På tisdagen avslöjade och hänt att programledaren David Lindgren inte kommer att få fortsätta leda programmet. Ja, det låter som att Let's Dance kommer tillbaka. Men jag vet att jag inte kommer vara med. De har ringt till mig redan och sagt att de kommer gå en annan väg, säger David till Hänt. Vem som blir programledare för vårens säsong är oklart. Tidigare har Petra Mede lett programmet och Kristin Kaspersen har hoppat in som vikarie för henne. Kristin Kaspersens egna ord om programmet. När tidningen Hänt nyligen frågade Kristin Kaspersen om hon vet vem som blir nästa års programledare blir svaret: nej, ingen aning, säger Kristin till Hänt och fortsätter: jag har pratat med både Ann Wilson och däremot Clem Enger, då, att de inte är med längre, men jag har ingen aning. Jag var ju bara inhoppare, så jag var inte en del av programmet i sig. Så nej, jag har inte hört någonting. Hon har själv ingen aning om Petra Mede kommer att leda Let's Dance. Däremot vet Kristin att hon själv kommer att följa programmet hemifrån soffan. Men det ska bli jättespännande. Jag är så glad att de i alla fall tar tillbaka programmet. För jag älskar ju Let's Dance galet mycket. Jag vill sitta hemma i soffan och titta, så jag är så glad över att det kommer tillbaka.